Men om det blir så här nu, i det här läget när han kommer där, vad gör vi då som back? Ta bort det. Ja, då är det bara in i hela kroppen. Om man skjuter upp han här först det här, då tar vi det alla dagar i veckan. Men här, käka puck, då kliver man fram här och käka puck, jag har bort det delen. Klubban in om de vill lägga på styrning. Den här backen som varit ute kommer in, ofta är det en styrningsklubba. Den här farliga ytan här bakom, den här ofta kommer in också, så vi är starka på den sidan. Men här, det är tvåan ut, käka puck, jag är med på det. Klara de förflyttningarna va? Ja. Slut. Skulle jag sörja mina färger små, men mina färger små kan ingen någonsin få. Mina färger små, gul, röd och blå. Mina färger gul, röd, blå. Mina färger som går brukar jag aldrig få. Vore livet ändå om kärlek inte fanns. Vad heter det nu? Men förr hette det Läkerol Arena. Gavrinken, det kan den heta. I Monitor Arena. 6-0, 18-0 släpps pucken. Vi ska vara redo. Vi ska vara vårt bästa jag idag. Jag tänkte visa några klipp så vi har lite nya gubbar här. Så vi har lite koll på vad vi behöver göra. Klippen, de blir tydliga. Vi har Mantas i mål idag, tillbaks från en utflykt. Eller tillbaks, vem tar du tillbaks? Mantas, vi har 7 backar. Björn Fort Jeppe startar. Vi har 12 forwards. JJ, ni startar. Gasha, du centrar kidslinan där. Glasklart. Yes. Ja, bra. Kalle, du har koll på vilken lina, vilka vingar du har va? Ja. Ja, inga konstigheter. Första boy som jag skulle vilja att vi var extremt strikta i idag. Ska du få klipp på dig själv här, Thomas Lell. Numera har jag ingen videocoach. Nu måste jag klippa fram alla klipp själv. Nu kommer här. I forechecken vill jag ha tredje man. Exakt här hela dagen. Exakt här. Kommer ni ihåg att vi pratade om egen zon? Om att bygga en grund. Sätta bort det för. Vad skulle han vara igår? Kommer ni ihåg det? Här är Henke lite så. Kommer ni ihåg att mannen var bort det för. Vad skulle vara egen zon? Exakt här. Här. Nu bygger vi en grund. Ett hus som ska stå en hel säsong. Då sätter vi bort det får vara där. Överbelastningen. Är vi med här boys? Varje gång. Då vinner vi pucken. Då ser det ut så här. Då kan man lira. Det hänger upp. Sätt det. Då kommer vi ha en bra offensiv. Alla lagar mat här inne. Jasha, vad är det du lagar mat? Du är som att koka vatten. Då lägger du liksom trean, då lägger du på locken. Men har du inte trean där, sätter vi inte treans position. Du är som att koka vatten utan lock. Det är lock, det tar en jävla lång tid om man ens lyckas koka. Så vi måste liksom sätta på locken. Bygg huset idag. Egen zon, se till att ettan går stenhårt, tvåan kopplar på. Bort du får var in i cirkeln. Då har vi ett solidt hus, en bra grund att stå på hela säsongen. Sen kommer vi bygga på och virvla. Det kommer vi göra undan för undan. Men idag så bygger vi ett bra hus och sätter en bra grund. Är ni med? Se till att alla femmer första bytet grymt. Så vi kuggar i och kommer ner. Vi får
får ner puckar. På linjerna respekterar vi linjerna och så får vi ner. Så får vi skata igång av. Sätt frian rätt i anfallszon så får vi balans. Josef startar och så är vi grymma idag, boys. Ja, boys! Ja, boys! Jag får Björn Fogh! Bytena i Djurgården, andra perioden, var så jävla intensiva så de får chippa ut puckar och så quicka, hela tiden vända snabbt, när de åker och byter, då vänder vi snabbt. Vi jobbar arslet av oss, vi har trean i balans, trycker upp backarna, de får chippa ut, där vänder vi snabbt. Skulle vi behöva byta, vad gör våra bortre, eller vad gör forward? Bra, bortre sidan, stäng den och så byter vi. Den här perioden ska ettan gå så att de börjar chippa nu. Ettan ska gå, trean rätt, så de börjar chippa. Är ni med, boys? Ja, ja, kör vi! Ja, kör vi! Verkligen trycka oss in på mål och bita oss fast där. Får vi inskymmaren eller får vi området framför målvakten? Var noga, ha den positionen hela tiden. För om vi puttar ut det därifrån, var noga med att vinna det racet in då hela tiden. Annars tror jag, ju mer högre tempo vi har i matchen, desto bättre är det för oss. Försök att korta ner skiften, korta byten. Så får vi ett byte till eller två byte till per kedja backpar, så kan vi massera ner dem. Jag tror att de kommer ta fler utvisningar om vi skatar, okej? Okay? Ja. Kör vi loj! Försöker anamma det vi har pratat om.
det spelet ser bra ut. Tycker vi sätter både det offensivt och defensivt med överbelastningen på tvåcheckan. Så det är bra, det ska ni ha all kred för. Det jag känner de här matcherna kommer komma ner till, och jag tror att det blir efter domargenomgången, jag tror att det kommer bli jävligt mycket special teams i inledningen av säsongen. Känslan är det efter matchen idag. Både 5-4 och 5-3 och 3-5 och 4-5. Det vi behöver anamma att ta med oss, det är ju disciplinen självklart. Alla menar hur viktigt det blir i träningen att vara så sjukt noggranna med plan och puck. Och ligga, liksom ligga rätt i det spelet hela tiden. Stick kompakt och jobba. Det är det. Och sen vara krispiga såklart i 5-4 och 5-3. Och fortsätta vara så där bra i 4-5 som jag tycker ni var. Och fantastiska bra hemgångar, fantastiskt bra att hålla blå linje och så vidare. Gjorde de två i 5-3, va? Sign att säga om. Men där blir det. Men fortsätta med det. Imorgon tränar vi bra. Vi ska liksom sätta det sista i försvarsgnugget efter spelet utan puck. Nästa vecka har vi sagt att vi ska gå över till spelet med puck. Så att, men jag tycker arbetsinsatsen är bra. Jag tycker Victor var det. Med debut här i fantastiska beslutet att puckspela som en senior. Ruggigt kul att se. Brasse. Debut också. Grymt kul att se. Riktigt, riktigt bra. Här vill se. Brempa. Hur många man kör vidare i A-laget? Häftigt. Kul att se. Så att det är många här inne som är debutanter som kommer in och gör jävligt bra. Vi kommer bli bättre undan för undan. Men det här jobbet, det kommer vi behöva kräva. Alltså det kommer vi kräva att behöva göra varenda kväll. För att kunna vinna mot alla stjärnfyllda gäng i SHL. Så jävla bra är de inte. De har fyllt sina trupper och betalat massa pengar för de här spelarna. Så vi lugnar ner varenda lag. Genom att göra våran playbook systematiskt hela tiden. Eller hur, grabbar? Ja, det är bra. Tack för idag. Bra. Medan Robban och grabbarna åker runt i landet för att spela träningsmatcher så är verksamheten på Hovet ändå i full gång. En ny skoltermin har startat och det har även verksamheten på Djurens hockeygymnasium gjort. Hockeygymnasiet består till stor del av våra spelare i J18 och J20-laget. Träningspassen på hockeygymnasiet tillsammans med träningarna i juniorlagen brukar bli omkring 7-8 stycken i veckan. Det är även juniortränarna som har hand om hockeyutbildningen. Mikael Holmqvist och Oskar Öberg som förra året hade hand om J18 har tagit över ansvaret för J20 inför i år. Där främst de äldre eleverna i hockeygymnasiet spelar. Samtidigt har Martin Linder Öst, tidigare assisterande i J20, tagit över huvudansvaret för J18-laget. Och till sin hjälp har han David Prins som ny assisterande tränare. Samtidigt har målvaktstränare Mikael Gerdén ansvaret för målvakterna i både J18 och J20-laget. Djurens utvecklingschef Tobias Persson brukar allt som oftast vara på plats för att på nära håll följa de unga spelarnas utveckling. Det är även här som Jonathan Davidsson, Emil Bemström och Axel Jonsson Fjällby brukar hålla till. Mycket av träningarna på hockeygymnasiet är övningar som stärker spelet hos individen, vilket även passar NHL-killarna eftersom de inte behöver anpassa sig i ett spelsystem utan kan träna på sina egna styrkor och svagheter. I nästa avsnitt av Inside Hockey. Vi är vid bristningsgränsen som jag sa. Skulle det visa sig att ytterligare 2-3 spelare vaknar upp sjuka imorgon, då hamnar vi i ett läge där det helt enkelt inte går. I alla fall kan inte, vi kan inte åka ner mot J20-lag och möta ett SHL-lag. Linköping idag. Jag har några gubbar som gör premiär idag. Kul att ha med er boys. Kommer vi jävla åkande. Jävla körande idag. Min och våran plan idag, vi tar bort alltid sätta våran work ethic högst.
Vi måste jobba ner Linköping idag. Vi måste tävla, jobba ner Linköping idag. Första teken, den måste vinnas, man. Den ska vinnas. Pucken ska ner i zon och vi ska vinna den närkampen. Där börjar vårt mindset idag. Vi ska bara gnugga ner Linköping. De ska 60 meter varje gång de anfaller. Ska de ha 60 meter ner till Sveberg.